Jag är smokad på kort. Vänta, det är smoken bara. Okay. Nej, en är sett spawn. Oh. Ramosen! En kommer spawn. Två spawn. Mossen är bakom. Ja. Sista kort. Mossen! Vilken ace! Ja, det här är en ace för en radie alltså. Bra flank alltså. Nu sticker jag ut mid. De ska dö. Och jag med. Vad sa du? Jag vill läsa. Jag ser ingenting. Jag tar piken då, för du verkar. Nej, jag till det. Han hoppar ner. Aj. Åh, herre jävla! Oj. Varför lever du fortfarande? Nej. Vad händer? Vad händer? Vad i helvete? Jag vet inte vad, när dör du? Nej, jävlar, jag gratis. Dig, alltså. Jag leverar dig, jag fucking leverar dig. Jag fittan! Det är bra. Oh my god, ni får upp planten. Jag kör dagspotten. Nice, Kalle! Ah! Tog den slut där? Åh, tre där, alla tre där. Davids botten. Lekan-videos. Logs, tror jag. Vad god han är! Ejsen! Så löser du detta. Ja, du. Enkelt. Oj. Där då. Oj. Gött är det. Nej, det är så jävla nice. Bomben ligger. Flera mid. Nere. Bra, Rick. En till. Ja, två till. Okej. Okay. Dammit. Vi kör det här nu, eller? Jajamän. Två till spark. De kan gå in B nu. Ja, nej. Kör B. Ja, men vi kör en turret i CT-spawn då, i Sörret. Det är en i trappan, Nil. Grim, turret här. Åh, herregud. Hoppa och så pikar vi tillsammans. Eller så, ja. Ja! Så ja! Han bara siktade på mig i luften. Det var asbra. Kom. Jag hittar. Han är låg där inne och två låga. Nice. Gud vad bra. Tack. Gars of Kerst. Nu är det tomt i mid. Clean alltså. Miss called. Nej, nu är det tomt i mid. Ja. Nu är det tomt. Perfekt. Smokar dem. Default. Ingen planta. Han fejkar. Ja. Gratis. Oh my god. Snyggt. Vad fan hände där? Gratis. Luktar. Oj, en av mig så va? Oh, sorry. Sista två A tror vi. Var det inte du som fick en sån på Nuke också? Jo, exakt. De var dock väldigt snabba från att jag dog till att de pushade. Men vänta. Kniv. Och han vinkade honom också. Han dog. 70 gjorde jag precis. Ja, det var bra. Två skador, jättelågt. De tar in A.
Två mot A. En kommer upp top mid. Planta i hörn. Han är hörn. Akta Todd. Bra. Han är död top mid. Gött alla död. Mycket bra. Vilken jävla play jag gör. Jag sköt fyra personer. Jag tror inte att någon kollade på mig. Jag pickar banan och kör en double kill med den här skatten. Nej, du kollar! Oh my god, Grim! Jag bara kastade en nade på dig. Sacrifice for the greater good. En kom B nu, med bomb. Och där kommer en till. Sista kan komma med. Sista lär jag komma här. Läck! Han fick inte vara med längre. En tror jag pushar igenom. Det ser ut så i alla fall. Jag håller en lång push. Kom igen! Tack. Tack detsamma. En till! Oh, nu kör vi lång här. Sista med mig. Ja, super. Då kör vi lång. Jag smokar, ser jag till. Bra call, Disco. Planta för lång. Sexigt alltså. Jag hittade en sight också. Snyggt. Nej, han är precis där. Bra. AWP med bil. Jalle, det där är så jävla fint. Alltså, det här är mitt liv. Alltså, skjut mig. Den där är så jävla tråkig alltså. Alltså, kan jag flippa på AWP och skjuta den mer? Alltså, håll köften. Ja, det är MV5 alltså. Jävla enkelt. Nej, det är MV3. Är det någon på, eller? Nej, jag är någon där uppe, alltså. Vad fan är saver? De har inte planterat bomben. 2 mot 5 var det. Ja, nu är jag kommer, jag kommer. En och två är det. Stanna nu. Vad ska du annars? För att det är snyskin. Vilken sajt? Det är B. B. Då ser man. Det är precis där jag var. Ola kommer se till mig. Ja, jag flashar in på B-sajt. Äkta tank. Nej! Nej, det gör jag inte. Men nu är det ju typ C-lax. Eller så går in och deffar. Om du dödar han så deffar du. Ja, jag har månligt. Han är tog den jäveln. Det är så dåligt. Nej! Jo! Nej, du har ingen tid. Nej, det här var tråkigt. Anka, vad gör du? Jag vet inte vad jag gör, alltså. Men det är alltså, allt går emot mig. Alltså, allting. Jag blir klivet här. Kalle är alltså jävla superrunda, alltså. Ja! Kalle gör en monsterrunda. Ja, Kalle gör runda om sitt liv. Men helt härligt, de hade en B-sajt. Han sitter mot pit i hela rundan. There was two on long. Last unknown. Oh. Ja! Ja! Vad fan? Just a sight. Last on sight. Disco! They won't guard the smoke, right? Oh, this? I hate this weapon. I love this weapon. En är låg. En till låg. Han tror jag är låg. Jag kommer... Snyggt, Jösser. På B-sajt. Tyst. Counter terror.
helvete. Ja, jag hittar honom. Vart ligger kittet, sa du? Jaha. Var fan kom han ifrån? Alltså, vad hände där? Pike borde vara skadad. Jag gillar inte det här, alltså. Snyggt. Åh, köp! Jag skiter om du gillar det här spelet eller inte. Du är så jävla bra på det. Ska du droppa ett HP till mig då? Ah! Vad hjälper? Jag pushar. En nere mid. Nej, ändå pushar B. Han gick tillbaka. Kom av, gubbar, kom av. Det kan vara så att det är clear på. Två stycken banan. En mid fortfarande. Det var så fan. Då kan jag ju knappast tro att jag är här i alla fall. Har du den swisha för Big Lean? Fan vad nice. Piggeliner alltså. Mm. Jag ska ha den. Nej. Jag kommer fejka. Ja! Ja då! Piggelin! Piggelin!